att jag är så lat. Jag fattar liksom inte. Jag har till och med varit och plockat svamp åt er när jag har gjort mina dagssysslor. Jag sa aldrig att du var lat. Det var Paolo som sa det. Jag sa inte att du var lat. Men jag tycker att du jobbar minst av alla. Ja, men hur fan kan du säga det när jag jobbar upp och mjölka och sen gjort uppdragen hela dagarna? Hur kan du påstå och sitta och säga att jag inte har jobbat? Vill du ha ett svar, va? Eller? Vill ja, tack. Jo, för att jag tycker att vi andra gör mycket mer. Jag har varit med och arbetat på alla uppdrag. Minst. Jag har inte gått ifrån. Nej. Nej, men du har inte jobbat lika hårt som alla andra. Men det har jag väl. Okej, men om det är din sanning så är den sann för dig. Helt otroligt. Hur fan kan du påstå att jag inte har jobbat lika hårt? Det är ju en bedömning jag har gjort för att jag har jobbat med de andra och jag har jobbat med dig. Men lär dig då att göra rätta bedömningar. Mina vänner, jag kommer lämna bordet nu för att jag kommer ingenstans med det här. Så att vi ses i syndarummet för de som vill. Yvonne har ett sätt att när hon har bestämt sig för att hon är liksom förbannad eller att hon har ju bestämt sig att jag är djävulen nu. Då spelar det ingen roll vad jag säger för hon väntar bara på någonting att explodera på mig över. Av oklar anledning faktiskt. Nej, jag blir så förbannad på folk som ljuger så fy fan. Tack för mig. Jag är en sån människa som inte är så långsur. Men jag har aldrig varit med om en sån falsk, hemsk tjej alltså. Eller kvinna överhuvudtaget.